där vi får 13 ekipage bakom startbilens vingar på väg upp mot distansen 2140 meter. Och det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har invändigt ett tandsmärta. Galopp för 4, Todd Tabak. Galopp för 5, Högda Kvick. Ett tandsmärta till ledning får i andra spår 7, Fylking. Ryck på ledaren följer 3, Morgenstjärn. Och med sen i andra spår 10, Torvall. Med sen i andra spår följer 2, Fräcke Vicke. Höll sin rygg av 9, Tyrbalder. Fram via tredje spår 14, Höst på Krabat. Sen följer längre ner på inre spår 4, Todd Tabak. I andra spår 13, Lill Maria. I tredje spår 15, Fax Nilsen. Sen har vi 5, Högda Kvick. 12, Vibokongen. Och en avslutande 6, Sundbo Samurai. Och i tätt. Och vi får en ny ledare i form av 7, Fylking. Leder närmast följer tandsmärta och 500 meter passeras på 26,1. 7, Fylking i täten. Har drygt 1500 meter till mål. Följs i rygg av ett tandsmärta. Först i andra spår 10, Torvald. I tredje spår har vi 14, Höst på Krabat. Kapperare 14, Höst på Krabat. Vi har med sen i andra spår 2, Fräcke Vicke invändigt. Som tredje följer 3, Morgenstjärna. I andra spår ser vi 9, Tyrbalder. Invändet som fjärdes följer 4, Todd Tabak. I andra spår 13, Lill Maria. Och i tredje spår 15, Fax Nils. Sen följer invändet 5, Högda Kvick. I andra spår 12, Hibokongen. Har i sin rygg 6, Sundbo Samurai. Vi har ett varv som passeras på 26,6 med 7, Fylking i täten. Leder här ett varv till mål med 10, Torvall i andra spår. Ryck på ledaren följer 1, tandsmärta i andra paret ut. Men det följer 2, Fräcke Vicke. De går ut nu på slutvarvet. 7, Fylking, 10, Torvall. Sen följer paret 1, tandsmärta och 2, Fräcke Vicke. Som i sin rygg har 9, Tyrbalder. Längre ner sen på innerspår 3, Morgenstjärna. Sen har vi en avancerande 13, Lill Maria. Vi har de ute nu på den sista bort i långsidan. 7, Fylking, 10, Torvall. Sen följer paret 1, tandsmärta, 2, Fräcke Vicke. Och fram via tredje spåret 13, Lill Maria. Med i andra spåret 9, Tyrbalder. Med också följer nu i tredje spåret 12, Hibokongen. Drygt ett halvvarv till mål här för ledande 7, Fylking. Har längden till 10, Torvall. Sen följer med som tredje 2, Fräcke Vicke. Fram på innerspår 2, Fräcke Vicke. Vi har sen 9, Tyrbalder. Vi har ett tredje spår 13, Lill Maria. Mitten av slutsvängen 350 meter till mål för ledande 7, Fylking. Leder med 10, Torvall. Snett på utsidan i tredje spår. Attackerar 13, Lill Maria. Vi har också i spåren 9, Tyrbalder. Och rygg på ledaren följer 2, Fräcke Vicke. Inne på upploppet 7, Fylking, närmast följd av 10, Torvall. Sen har vi längre ut i banan 9, Tyrbalder. Det är galopperar 10, Torvall. Det är 100 meter till mål. 7, Fylking, närmast följd av 13, Lill Maria. Mitt i banan 9, Tyrbalder. Blir hårt där mot mål.